Con el pasajero, welcome home. Klockan är 25 minuter över 4. Vi ska se till med sätespärten spärta, vi ska ta vår sätespärta med också. Vi tar med för att öppna farankos och varliga, tar sig farankos gärna av fastighet. Och vi tar med för att åtaka ta hand farankos med. Det är fattare som halta av flugledes på alla namnade upplysningar hos starsfolk i IGS. Vi vånar att den här är färgelig, tack för att välja Islander och vi åskar mycket goda hemkommer, vill vi säga. Ladies and gentlemen, welcome to Iceland, the home of Icelanders. The local time is 25 minutes past 4. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt signs have been turned off. Be careful when opening the overhead compartments as some objects may have shifted during the flight. And remember to take all your belongings when leaving the aircraft. Information on connecting flights will be given by ITS ground personnel. We hope you enjoyed the flight with us. Thank you for choosing Icelanders and have a pleasant day. Steht die so deutlich zum Wald.